Erik Saade, du har genererat tumult här på i TV4-huset redan. Ja. Hela personalstyrkan har släppt med sig sina barn. Alla är här, står beredda med autografblock. Och du är ju hetare än en häll. Det står ju om dig i båda kvällstidningarna idag, på dubbeluppslag. Ja. Nu är det dags, du ska iväg till Düsseldorf. Precis. Jag ska få, vad ska man säga, få försvara Sverige lite. Representera. Det finns inte mycket att försvara just nu i Eurovision. Det är ganska skönt att det inte finns. Det hade varit värre om förra årets vinnare hade kommit etta. Ja. Då hade man ju känt att man hade ganska höga krav. Ja. Men det är skönt att man kan få åka dit och göra sin grej liksom, och bara hoppas att Europa kommer tycka om det. Ja, du behöver faktiskt bara ta dig till final. Så har du redan överträffat liksom förra året. Om man ska säga det så, absolut. Ja. Men jag vet att du förmodligen har högre mål än så. För du är en målmedveten och ganska kaxig kille. Och det ska vi prata lite grann om, tänkte jag. Okej. Alldeles nu. Men först, innan jag gör det. Vad känner du liksom... Jag vet, 2010 var ditt genombrottsår. Och du gick ut rätt hårt, vet jag, efter din låt i Melodifestivalen då. Och så sa du så här att nästa år vinner jag. Om jag... Eller det kanske inte är sant. Nej, det sa jag inte, för jag hade inte ens bestämt om jag skulle vara med igen. Är det så? Men när jag väl bestämde mig för att jag skulle vara med, då sa jag att... Då tror jag sa till svensk media att nu är jag här för att jag vill vinna. Jag är här för att jag vill vinna Eurovision, inte Melodifestivalen. Och då vet jag att det blev lite snack. Men jag menar, det är bara jag som person som är väldigt på, liksom. Ett jävla anamma. För att jag älskar att... Jag vet inte, sky's the limit, liksom. Och då måste man sikta högt. Jag menar, siktar man dit kommer man kanske dit. Och det är så man måste tänka, tror jag, som i vilket yrke du än har. En arkitekt och bygger hus. Du måste tänka likadant, tror jag. För att nå dit man ändå vill. Exakt hur högt Erik Saade siktar, det ska vi ta reda på när vi kommer tillbaka. Cool. Vilket vi gör alldeles strax. Jag sitter vid frukostbordet tillsammans med Erik Saade som håller på och vässar hela sitt nummer nu inför resan till Eurovision Song Contest. När åker du? På tisdag åker jag. Känns det bra? Är du nervös eller är du laddad eller är du helt slut? Jag börjar faktiskt bli stennervös. Man börjar bli helt... Men jag tror när man sätter foten på planet i Düsseldorf, då kommer man bli ännu mer nervös. Men man ska vara nervös. Är det allvarligt? Jag trodde du skulle säga nej, det känns bra. Det är mer standardsvar. Men du är jättenervös. Ja, herregud, shit. Ja. Det är första gången jag ska få göra min musik för hela Europa också. Så att det är en big deal, liksom. Så att Vet du hur många det är som tittar på den där Eurovision Song Contest? Ingen aning. Det måste vi nästan ta reda på. Inte för att göra dig ännu mer nervös. men det är rätt intressant. Egentligen vill man kanske inte veta hur många som är i kameran när man kollar in i den. Jo, tänk vad spännande. Ja, jag ska be Kajsa som är min redaktör att kolla den siffran åt mig under tiden som vi sitter och pratar. Men jag tänkte först att vi ska kolla lite grann på numret som tog dig och som tar dig till Düsseldorf. Yes. Yay! Och du satt till... Hur kändes det att se det där? Inte så jättekul. Du hade ingen medhörning. Det var efter att du hade vunnit och du hade problem med din medhörning och allt sånt där. Ja, det där var efter röstningen var klar, så jag var lite omtumlad också kanske. Ja, men då spelade det inte så stor roll. Då hade Nej, ja, det är i och för sig väldigt roligt. Så att, och du var glad? Absolut. Ja, vi pratade ju om hur många det är som tittar på Eurovision Song Contest och min redaktör Kajsa Lindov kollade snabbt upp den uppgiften. Förra året var det 70 miljoner. Oj, det är en hel del alltså. Ja,
Ett par stycken. Det är lite mer än 3 som kollar i Sverige. Ja, det är ju inte heller fy skam alltså. Nej, men så som du sagt, är nervös, men hur hanterar du det? Vi har ju träffats förut och pratat i såna här sammanhang när jag har fått intervjua dig. Och du har handlat väldigt mycket om din målmedvetenhet och att du har varit ganska tydlig med att det här vill jag göra och jag vill göra på mitt sätt. Och så. Och sen så berättar du nu att du blir nervös. Och det trodde faktiskt inte jag. Hur yttrar sig den nervositeten? Men nervositeten, det är en del av mig på något sätt också. För att blir inte jag nervös så tror jag inte jag presterar lika bra heller. För när man är nervös är man väldigt fokuserad. Så att, jag försöker bara ta det lugnt precis innan gig liksom. Och fokusera på det jag ska göra. Men man är nervös för att man gör ett väldigt avancerat nummer. Jag vill aldrig göra någonting bekvämt för mig själv. Det är väl så det är liksom. Om jag vet att jag hade kunnat göra en dans som skulle kunna göra att sången blev lite bättre och det hade varit mer bekvämt att göra de 2 grejerna ihop, då hade jag förmodligen inte velat göra det. Då hade jag hellre pushat det till det yttersta så att jag vet att det är på gränsen till att det brister. För att man vill alltid pusha sig själv så långt liksom. Och det är det vi har gjort i det här numret. Det är extremt svårt. Och då kommer också nervositeten, men det gör att du blir fokuserad och förhoppningsvis blir det bra. Så du är egentligen inte så himla nervös för att du ska få tunghäfta, utan du är mer nervös för att glasburen ska spricka som det var planerat eller vad det nu kan vara? Ja, att allt ska sitta liksom. Precis. Man vill ju prestationen är viktigare än resultatet, som jag brukar säga nu. För att prestationen för mig är ju liksom, det är det som kommer göra ifall jag är nöjd eller inte. Så att även om du skulle åka ut och inte ens komma till finalen och du känner att du är grymt nöjd med ditt eget framträdande så skulle du vara glad? Är det verkligen sant? Som artist, Erik, skulle jag vara glad. Men privat så skulle jag känna, i och med att jag är lite tävlingsmänniska, skulle jag förmodligen känna, shit vad illa alltså, eller vad tråkigt. Nu drar vi tillbaka till Sverige. Men som artist så hade jag nog känt att men prestationen var 100%. De som såg det här i Europa och de som gillade det, för det är säkert ändå folk som gillade det, de kommer förmodligen vara en början för mig till en europeisk karriär. Och det är jätteroligt. Så att man kan inte tänka på resultatet. Men kan det verkligen vara så? För det är ganska svårt. Vi säger att nu, det är en hypotetisk fråga naturligtvis, men vi säger att du får jättedålig kritik för en skiva eller att du inte kommer med till finalen och så. Kan du verkligen ta bort det? För det brukar ju oftast, de här hårda orden och kritiken brukar vara det som fäster. Och sen så de här som älskar dig, det blir ändå liksom... Kan du verkligen vara så duktig på det? Man kan inte ta åt sig vad alla säger liksom. Det går inte. Jag brukar säga att jag är så glad att någon bryr sig överhuvudtaget liksom. Sen om det är negativt eller positivt, det får ju de personerna stå för. Men jag är så glad att någon bryr sig överhuvudtaget. Som artist måste man ju röra upp lite känslor. Det är hela grejen liksom. Och gör man det så då har man ju lyckats med någonting. Sen älskar jag självklart folk som älskar min musik och det jag gör. För att utan dem är jag ingenting. Så är det bara. Hur har den här perioden efter Globen-segern, Melodifestivalsegern, hur har den varit? Den har varit hektisk, men man har fått göra mycket nya grejer. Alltså mycket i Europa, mycket sånt som man inte gjorde i Sverige helt enkelt. Du var i Ryssland bland annat. Och då var det det skrevs i alla fall i tidningarna, nu vet jag inte om det var sant eller så, men det skrevs i alla fall om någon så här värsta bråket med den här ryska representanten som ska åka till Eurovision Song Contest. Hur mycket sanning låg det bakom det? Det var faktiskt en av gångerna som det faktiskt var sant, det som skrevs. Så att, det var... jag kommer inte gå in så mycket på det där, för jag har snackat så mycket om det de senaste veckorna. Men de stoppade mig från ett tv-program för att de tyckte det var opatriotiskt att jag skulle uppträda i Ryssland och för deras öststatsländer. Och det var tråkigt. Jag menar, varför ska man hålla på med en massa dirty games liksom? Det tycker jag är bara... Så gör man inte liksom. Jag sa väl att då får jag slå honom på scenen istället sen. Så får vi se det. Men då måste det vara en liten tävling i tävlingen. Det måste kännas rätt viktigt för dig att slå just honom. Både ja och nej. Alltså, det är viktiga för mig att göra mitt nummer bättre än vad han gör sin låt och sitt nummer. Så att det är väl mer inte Red One som har skrivit hans låt också? Jo, det är det. Så att det är någon sån här mischmasch mellan Sverige och Ryssland just nu som är lite svårare genomtränglig. Ja, jag ska försöka tänka så lite som möjligt på den där snubben. Alltså. Men det är ändå skönt när du säger det, för man hör det så här stinget av lite så här... jag tycker bara det är fult gjort. Jag menar, det handlar om musik, kärlek, känslor, performance. Sånt som jag älskar. Sen vad de vill att det ska handla om, det vet jag inte. Men tror du att du kan hålla fast vid den ambitionen ändå? Att det ska handla om känslor, det ska handla om din insats mer än om så att säga, slutresultatet och så vidare. Absolut. I en bransch som är det är ganska mycket tjuvnyp och knep och folk som känner folk. Och... Men, tror du att du kan hålla fast vid det där som är du? Jag kan hålla fast vid det som är jag, absolut.
Men sen alla runt omkring, det är en helt annan grej. Liksom. Jag menar, folk runt omkring kommer alltid snacka och göra på andra sätt. Men när det kommer till mig så är jag. Och kommer alltid vara på samma sätt. Tänka på likadant. Liksom. Men visst är du ganska tuff mot dem som är runt omkring dig? Och då menar jag så att du är ganska hård på att vi ska göra det här är min idé, jag vill driva igenom den. Alltså... Ja, alltså man ska ändå veta att det är teamwork. Utan ett bra skivbolag, utan ett bra management eller bra människor överhuvudtaget runt omkring sig så kommer man nog ingenstans för att det är teamwork. Men som artist måste man också vara extremt envis idag för att verkligen få göra det man vill göra. Annars blir man förmodligen inkastad i något som man inte vill göra. Och det har jag nog väldigt mycket av. Jag är väldigt envis. Alltid fått hört det från mamma sen jag var liten. Alltid som jag vill göra. Men sen måste man vara ganska trygg också för att våga ställa de kraven när man är ganska ny i en bransch som väldigt många vill in i och du är ung. Fast ny blev jag ju inte på något sätt för att jag blev signad när jag var 15 så att det är 5 år som har gått nu. Så att det är liksom, jag har ju varit i den branschen så länge. Så att, sen mitt skivbolag Roxy Recordings, det är ett fantastiskt bolag. Liksom, de ger ju mig det utrymmet för att vara så envis. Och det är det som gör att jag kan säga att på något sätt i slutändan får jag alltid bestämma. Och det är värt allt. Ett sånt bolag tror jag alla artister vill ha. Och, men om du håller fast vid det, då kan du i alla fall om det någon gång inte skulle gå bra, då kan du säga men jag gjorde i alla fall det jag ville och det jag trodde på. Precis. Och så att säga. Om de slutar krama dig från skivbolagshållet så vet du i alla fall att men så länge jag kunde så gjorde jag det jag själv ville. Det kan jag stå för. Absolut. Ja, och nu ska du alltså iväg till Düsseldorf och vi pratade förut om din målmedvetenhet och the sky is the limit. Vad är din... Om vi blickar lite högre och lite längre fram, vad är ditt slutmål eller ditt liksom stora mål? Som artist överhuvudtaget? Ja. Det vet jag inte än. Så långt har jag inte kommit liksom, i mitt tänkande. Nu är det ju Europa som gäller och Sverige för den delen. Att jag har gjort klart mitt album precis och ska ut på en Sverige-turné. Sen så vill jag släppa det här albumet som debutalbum i Europa. Men sen som jag sa innan, sky's the limit. Liksom. Man har ju inga gränser som person, tycker jag själv i alla fall. Om man vill. Så att jag ska försöka ta det så långt jag bara kan och sprida min musik så mycket jag bara kan. För det är ändå det handlar om. Liksom. Men alltså, är du så här hela tiden? Alltså så här extremt, är du aldrig liksom, blir du aldrig ledsen, låg, tänker du aldrig, nej men det kommer aldrig funka, jag räcker inte till? Hur ofta som helst. Jag menar, när jag var 15 som sagt, då blev jag signad och sen så tog det 4 år innan jag fick chansen att göra en stor grej. Och de 4 åren var ju många gånger som jag egentligen bara tänkte att men fan, nu lägger jag ner, liksom. Jag orkar inte. 3 år senare, liksom, det har fortfarande inte hänt någonting. Man pendlar mellan Stockholm och Helsingborg. Jag började få så här panikångest för att jag började få andningsproblem. Och, men det var så mycket. Liksom. Och det är klart att då vill man lägga ner. Då var inte självförtroendet bra. Men jag menar, samtidigt så var det den här sista gnistan i hjärtat som säger att man måste fortsätta för att man älskar det. Och utan den så kommer man ingenstans. Liksom. Så att därför så i slutändan så blir jag aldrig lägre än så. För att jag vet att jag kommer ändå fortsätta. Men då har du i alla fall känt av den känslan av att tvivla. För det är ju kanske också en... Men det har inte alltid gått bra. Och det kommer inte alltid gå bra. Det går så här liksom, upp och ner. Och så är livet, så är karriären av det man nu sysslar med också. Jag önskar att jag hade vetat det när jag var 20. Det hade ju besparat mig en del. Jag kan bara önska dig varmt lycka till. Tack. Både nu i Eurovision Song Contest och framöver. Vi håller tummarna som bara den, jag lovar. Det får ni göra. Tack snälla för att du kom hit. Tack.